pärla, det vill säga Fartmannen och Sandra pianokonsert. Och det var ju år 1901. Ja. Det var ju det allra sista stycket. Och i mitten så hörde vi på Langs konsert för dubbelpiano, alltså konsert för två pianon. Och så allra först så hörde vi Wilhelm Stenhammars andra pianokonsert, den andra satsen. Och det är vacker musik, och förmodligen hade han hört Rachmanen också. Den kom ju bara ett par år efter. Och de är väldigt lika. Så vad har vi alltså för ordning? Det förefaller som konserthuset har sagt alldeles förlåt lite ordning. Men flickorna säger dock att Polanskiftet är mer på sig. Så det är alltså en gång. Ja, men tack. Ja, tack.